Vi ska skrapa triss och denna morgon säger vi hjärtligt välkommen till Maria Hammarström från Söderala. Mm. Det är inte så värst långt ifrån Söderhamn och inte så långt ifrån Stockholm. Nej. Nej. Du behövde inte åka bil hela dagen för att komma hit. Nej. Nej. Vi åker tåg. Ni åker tåg. Det är bra där. Ja. Varsågod och ta en lott. Ja, tackar. Ja, men du har med lite följe i alla fall för att dämpa nerverna. Ja. Men är barnbarnet med också? Ja. Axel, han är med. Axel? Axel. Ja, där är Axel. Jag ser Axel. Han älskar att hänga med mormor, va? Jajamän. Ska han få glass om du vinner mycket pengar? Det blir glass och det blir bullar. Kanelbullar. Det gillar han. Det tycker han om. Det är nyttiga grejer. En på 50, en på 250. En på 100. Spridda skurar. Amen. Om det blir riktigt mycket då, vad gör du då? Ja, vi ska väl nog ut och resa lite, tror jag. Ja, vad härligt. Ja. Till? Ja, det återstår att se. Ja, men jobba vidare här nu. Så ja, kan ja, så, ja, för ja, det ja. Kostar ju lite att ta med alla, så vi vet att det räcker. Ja, det är fint där. Om du slipper 50 000 nu så ska du nog slippa den, tror jag. Ja, fast den kommer nu. Så det ska bli spännande. Nej, aha! Titta här! Uno dos tres. 250 000! Det var härligt. Roligt. Mm. Härligt. Grattis. Tack så hemskt mycket. Vi kan väl skicka ett vykort från resan så vi vet var ni hamnade någonstans. Ja, det ska vi göra. Mm. Ha det så trevligt och gulla lite extra. Vi tar emot tackar som att det vore vi som ja, nej, det är det ju inte. Nej, det är jag inte. Har aldrig tagit emot tack så mycket. Varsågod.